I alla år så har folk jagat den berömda urhemin som satt i de här. Hallå, hallå! Hallå, hallå! Nu är jag tillbaka. Ja, du är välkommen. Tack, tack. Då skippar vi motorcyklar idag då, och sen ger vi oss på lite bilar. Ja, det kan bli intressant. Verkligen. Då, vad är det du gömmer i bakgrunden då? Ja, det är en ovanlig Chrysler då. Det är en Chrysler Imperial från 1953. Och det är ju en tvådörrars hardtop, så han heter Newport då. Väldigt lågproducerad bil, de gjorde 823 stycken och väldigt några finns bevarade. För i alla år så har folk jagat den berömda urhemin som satt i de här. Motorn kom 51 då och var oförändrad 52 och 53. Många rodbyggare vill ju ha den motorn, så många har väl gått under på grund av det, misstänker jag. Och den här köpte jag för kan det vara ungefär 6 år sedan av en farbror i Virginia då. Den har till och med air condition som var ett tillval. Första året gick att få det i serieproduktion då. Han är även orenoverad i motorrum och så här. Så AC-kompressorn är ju väldigt dimensionerad. Ja, jag tror man tog vad man fick tag i. Alltså det här ser ut som en kompressor som stod bakom affären när man var liten. Jag har läst att det här var den effektivaste AC-kompressorn då. Det är som en mindre HD-motor eller Indian-motor. Och den är, om man tittar här så bör den ju vara 4-cylindrig. 2 små kolvar på varje sida här. Chryslers system hette ju AirTemp då, som det står skrivet på luftintagen bak vid C-stolparna. Bilen stod parkerad och det var ungefär 50 plusgrader Celsius då i bilen. Om man startade och drog på AC:n fullt, efter 2 minuter skulle det vara nere på 30 grader. 53 och 54 ser den ut så här, sen 55 då utvecklar man och förbättrar. Och sen ligger ju själva aggregatet i kofferten på de här gamla. Så det är som en stor resväska som står på ramtunneln. Och en stor elfläkt som suger in där på sidorna och blåser in i galler på hatthyllan. Det var ganska trivialt gjort egentligen. Hur stor Hemi-motor är det här då? 331 kubiktum och 180 hästkrafter. 2-ports förgasare. Sen 54 skrämde man ju iväg till 235 hästkrafter. Och det vart 4-ports förgasare och ja, man ändrade lite i toppar och grenrör och sånt där. Och 55 vart det 300 hästkrafter. Fortfarande en 331 motor då, i volym. Så då var ju 300 född i och med det. Ja, jag tycker han är snygg. Och sen har han ju det mesta liksom. 53 är ganska tidigt för en bil som har så mycket utrustning. Är det ju. Och sen har den ekerhjul som var tillbehör. Fabrikat motorwheel. Och sen är det ju standard med styr- och bromsservo och elhissar och tonare glas. Och sen är det hydrauliska ventillyftar i motorn. Och sen är det Powerflight-lådan som den var helt nysläppt när den släpptes i årsmodell 53 då. De äldre var ju den här Torchflight och Fluid Drive med koppling på. Så det är en helautomat. Men vad är det just med den här modellen? Nej, det är ju Chryslers finaste serie då, Imperial. Det kan väl vara roligare att ha en 2-dörrars HT jämfört med en 4-dörrars sedan. Och sen fanns det ju limousin på den här med då. Limousinen hette Crown, vilket övriga inte gjorde. Men de har kronor som emblem, så nästan alla kallar dem för Crown Imperial. Men det är helt fel. Den vanliga Imperial hette Custom, den serien. Och det som var lite roligt med alltså det här huvudmärket, på en del satt den här modellen och på en del satt en modell som saknar de här 3 korta. Det fanns båda och. Likadant Imperial-emblemet på sidan där på skärmen där långa. Det finns de som inte har det. Man gjorde skillnad helt enkelt. Och sen listerna på bakskärmarna och de där stenplåtarna. På en del var de i rostfritt och en del var de gjutna. Det fanns olika med i samma årsmodell då. Limousinen var ännu mer unikt för den hade 12 volt och skivbromsar. Väldigt komplicerad konstruktion av skivbromsar. Det gick att få där på de övriga mot tillägg men det var jättedyrt. Så jag har nog bara sett en enda som har haft skivbromsar i vanliga custom-serien.
Men den är ju väldigt bra bruksskick den här. Ja, det är han. För han är ju liksom, han är ju inte, de har ju aldrig renoverat den invändigt då. Så det blir ju förarsidan som blir utsatt som förardörr och förarsitsen då. Och innertaket är ju väldigt fint. Men det har ju suttit där nu i snart 70 år. Men varför gjorde de så liten upplaga på den här då? 51-52 Newport Coupé, de är likadana för jag ser inte skillnad på de två årsmodellerna. Då gjorde de 3450 Newport Coupéer. Sen 53an, en anledning var nog att de började inte förrän i mars 53 med kupémodellen. Och då hade ju halva årsmodellen gått egentligen. Men det var 823 stycken då. Och 54 var 1249. Så den är ganska svår att hitta med. Finns inte så många. Men 51-52an är lite kortare, en aning högre. Så sen sänkte de taket lite och bilen var lite längre för varje årsmodell kan man säga. Jag har ju några till sådana här i sämre och sämre och sämre skick då. Jag tyckte de var lite kul att köpa för det finns nästan inga kvar utav den. Då. Vad jag vet finns det 2 till i Sverige. Bortsett mina då. Ja, den här är helsvart. Den kommer från Minnesota och inredningen är likadan som på den andra. I grönt då. Också en ganska orörd bil. Den här går fint då. Jag har gjort ordning bromsar och huvudbromscylinder och avgassystem och bränslesystem. Och så han skulle väl nästan gå och registreringsbesikta egentligen. Vad är det för färg på den? Är den röd eller rosa? Ja, det är nerblekt då. Den kommer från ganska långt söderut i USA. Oklahoma. Men det är ju en 54 så den där är lite längre och 55 hästar mer i motorn. Och kromet skiljer ju väldigt mycket på den där. Den där modellen fanns bara ett enda år i det där, som såg ut sådär med det kromet och så vidare. Men vilken var den första du köpte då? Ja, det var den här då. Det måste vara 2009. Och sen var den här 2010 från Minnesota då. Sen gick det några år och man kollade ju av nyfikenhet på nätet och det fanns inga till salu eller något då. Men sen dyker, det var i Hemmings, så dyker den längst bort där upp i Oregon. $850 med kontinentalkit och grejer, logfynd och bla bla bla. Så jag var tvungen att ringa upp en dag, det var massor som hade hört av sig. Men han var redan såld ut till Michigan, öster om Chicago där. Och han hade bara betalat den och sen kom han och hämtade den och det måste ju kosta mycket mer att hämta den. Det är ju jättelångt från västkusten ut öster om Chicago då. Och det var nog 2,5 år tror jag, så ingen utannonserad. Men så gick det något kvartal. Sen dyker det upp en på eBay. Och jag tänkte, kan ju vara den då, men det var ingen motor in. Jag skrev till den, men det var den bilen. Då hade han tagit bort motorn och sålt den till en kompis. Så jag la ett bud och fick den för $500. Oj då. Ja. Men då har du 1, 2, 3, 4 kan jag räkna det till. Ja. Ja. Hur många har du? Ja, men den andra som är bäst så är det väl 7 om man räknar in den här då, 54. Men det är 6 53-er. Räcker det inte med en? Jo, det räcker. Men man kan inte låta bli ibland. Men eftersom de är ju väldigt ovanliga med så jag tyckte det var kul. Det är inga jättepengar i dem heller då. Vad ska du göra med dem då? Ja, jag kan ju inte bli 200 år i söndagar så man får väl sälja dem sen. Sälja dem vidare då. Det är kul att de var i Sverige då eftersom det är udda grejer då. Och chassinumren på samtliga är så lika så det är bara de 4 sista siffrorna som skiljer dem åt. De består ju av 7 siffror då. Alla börjar på en trippel i 7 och sen är det de 4 sista som skiljer. Och den som står snett bakom här och sen en som står ännu längre ut mot väggen där. De är i chassinummerföljd till och med. Det är ju lite kul. Och den tredje finns i Sverige. Så det finns 3 i Sverige som är i rak följd. Det är ju otroligt egentligen. Det var en äldre man som köpte den här ny då, 1953. Och sen åkte han men bara några år. Sen avled den här farbrorn. Och änkan lät bilen stå i något skjul i många år.
Sen togs bilen till någon verkstad som skulle fixa upp bilen. Och de grundade framskärmar och hud och tog bort framskärmarna. Och sen stängde verkstaden ner och bilen var stående i ett antal år där utomhus. Och sen kom han till skroten och där hittade han bilen då. Vägmätaren, jag tror inte den har gått över på 10 000 mil sen. Men sen om det är sant, det vet man ju inte. Ja, det är ytterligare en då. Den kommer från en stad som heter Waterloo, nära Kanadagränsen. Jag tror det är staten New Jersey. Mellan Chicago och New York och sen åker man norröver, nästan fram till Kanadagränsen. Och bilar där brukar ju vara väldigt rostiga många gånger, men den där är otroligt välbevarad i plåten då. Men är de komplett alla bilar då, eller hur? Den här ska ha alla grejer, fast den är delvis demonterad då. Men kromlister och så vidare, inredning. Stolarna där är inlagda i den där reservdelsbilen där. Och det här var 4-dörrars? Ja, den 4-dörrars då. Den var ju, ja, den är ju liksom en tänkt reservdelsbil där, för bilen är helt komplett då, men det är ju en del rost i trösklar och det ena med det andra på den då. Ja, jag gillar, om man säger tidiga 50-talare då, när de var runda och i formen. Innan det vart några direkta fener på dem. Sen vart det ju enorma fener ganska fort då. Tidiga 50-talare har ju inte varit så poppis. Ja, senare år har väl de dragit på med dem, men det var ju många år så var ju typ 55 och nyare var ju mycket mer populära då. Mm. Och då vart de ju störst till sist då. Slut på 50-talet var ju bilarna enorma och fener och grejer. Men sen kom det ju, vart ju mer poppis med de tidigare med. Nej, men det är kul så här när det är ovanliga modeller. Jag menar, rullar du in med en fin skeva 55, det är ju massor med folk som vet hur det ska se ut då. Eller en sån här Chrysler då man vet nästan ingenting om en sån bil. Oftast har man inte sett modellen då. Det tycker jag är bättre, för då får man vara i fred. Och här är det fler grejer. Ja, det är en Volvo Duett. Men den är originalbyggd med flak från början. Alltså det hette leveranschassi då. Olika firmor beställde halvfärdiga duetter. Och sen byggdes de färdiga som pickisar eller likbilar eller ja, allt möjligt. Ambulanser fanns väl med kanske. Där har B16 och 6 volt från början. Det var inga stora upplagor. Men det där är byggd av Grip i Västervik då. Och 140 har du med? Ja, jag har 2 exemplarer. Den högra köpte jag 1977 och sen körde jag med den i, ja, ända till 2000 eller 2001 då. Vad hade han gått? 16 när jag körde. Jag körde nästan 30 000 mil då, 28 000 eller något. Väldigt välbevarad i plåten. Men det är lite nyare framskärmar. De med låga kanter har hunnit rostat upp på den här då. Sen har jag en likadan här till vänster. Ja, den är ganska bra i skick den med faktiskt. Det var en äldre farbror som har haft den. Men de har bytt front på den. Det är en lite nyare frontplåt då. Den högra har faktiskt originalskivorna kvar fortfarande på bilen. Och alla ok är från fabrik på den, för jag renoverade dem ett par, 3 gånger. Så då håller de ju länge som helst egentligen. Du verkar inte kunna sälja någonting då? Nej, det är väl inte så ofta man säljer något. Det har väl hänt då, men... Du hade ju jättemycket bilar här. Ja, men det är en Pontiac. Det är en 54 vanlig Chieftain. Den där är omlackerad på grund av när taket rasade in. Han varit nedslagen i taket. Aj då. Så nu är han är mycket bättre än vad han var innan nu, för han är väldigt rostfri han. Men det var en gammal motkörningsskada och så kompisen som är duktig hjälpte mig och gjorde det ordentligt i ordning. Och dörrarna är lagade i botten då, för det var massa skräp i dörrarna då som hade stått i alla år. Annars är han jättefin plåtmässigt i trösklar och så vidare. Men du har ju husvagn också. Ja. Vad är det här för någonting? Engelsk Willerby. Årsmodell borde vara cirka 58, 59, 60 där. Det är en engelsk vagn då, och jag fick den här och var väl egentligen av en äldre farbror då. För han kom dit när vi hämtade då, och då berättade han om när de hämtade i Södertälje början på 60-talet då. Han är ju inte så jättestor och han är ju inte så jättekonstig. Simpel i konstruktion då, så för någon som vill går det ju att fixa. Och sen är det faktiskt varmvattenberedare i den här vagnen.
Ser du? Rakt fram nu. Nej, han har stått där i en villaträdgård i många år då. De hade blomkrukor och grejer in och jag tyckte det var synd då. Ja, det var bättre att rädda den, för så gamla husvagnar finns inte så gott om när de närmar sig 50-talet då. Så det får man väl se vad man gör med. Men han kräver ju en hel del arbete då, för han har ju mörknat i kanterna på grund av att han har stått ute länge. Men det är inte bara bilar du har samlat på det? Nej, det har ju blivit lite andra grejer med dem. Bland annat så har jag samlat på mig mycket rotorgräsklippare, för det är ju ganska sent påhitt och de fanns ju inte före mitten på 50-talet i Sverige. Alltså hur många gräsklippare har du? Ja, det vet inte, men det är väl 100 i alla fall som är värda att spara på. Sen är det istället man ju massa skit för det är bra att ha och plocka grejer på dem. Men... Är du det första jag besöker som har 100 gräsklippare? Ja. Det här är ju fantastiskt. Ja, det är det. Det är nog ganska unikt då. Ja men du Lars, vi kan inte gå igenom 100 gräsklippare idag. Jag gör så här, jag kommer tillbaka så gör vi ett helt avsnitt. Trevlig midsommar på det och sen syns vi någon gång framöver. Hej på det! Tack och hej!